Nu är hon här. Hello! Går de i skola idag? Har ni inte skola idag? Har de skola? Ja, de har skola idag. Det är hårt ändå. Ja. Kan man säga hur mycket nu? Ja, det har vi sett. Hej. Vi får prova att ta det upp hit och sen. Vad vill du ha med? Precis bakom dig, eller? Det var nej, jag ska till den! Första skoten. Gud, det var många år sedan det här. Det är dubbel, alltså parallellt. Well, this. Det kan hända att det är. För mig. Jag är ju typ. Jajamän, tack. Vi ses sen. Ja, vi ses. Jaha, ska du stanna mer eller kommer du köra så spelar det ingen roll. Kommer du någon? Nu kanske vi är klar med att få se. Exakt. Det har jag tyvärr inte och hela familjen ligger på mig för att jag ska göra det. Hur kändes formen idag? Det var mysigt, det var fantastiskt härligt att få komma ut i fjället, upp på fjället och få åka. Det är svårt samtidigt. Det är sommar där med människor.